Hej allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag så ska jag köpa ett skin och en emote item shop på Fortnite. Så jag tänkte köpa dem och sen så ska jag typ testa dem. Så en av dem är Cuddle Team Leader. Jag tycker den är cool, så jag kommer köpa den där. Okej, så nu har vi den. Nu har jag 850 kvar. Sen ska jag köpa Dab. Boom! Okej, nu har vi dem. Dab on your mom. Nu ska jag bara komma in på Fortnite. Oh, Cuddle Team Leader. Var det inte kraschade igen? Nu kommer jag krascha, kolla här. Ja. Boom. Nu måste vi springa till. Dab. Om en dans kommer ut, en sån här epic, då kommer jag kanske köpa den. För då kommer jag då med battle pass också, tror jag. Jag vill ha en sån där typ Electro Shuffle eller någonting. Den vill jag ha. Och när den kommer ut, då kommer jag lägga in V-bucks. Jag fick så här 200 spänn av min farmor och farfar, det lade jag in. På M kan man... Och sen har jag in, fick jag 50 till också. Så ja, så jag fick 150 för... Jag ska spendera pengarna i Stockholm. Nu tvingar mamma och pappa mig. Okej, vill om det här då? Jag använder Surglider the Brave nu för att jag tycker att den passar bättre till skinnet. Mm. Eller vilken menar du? Den här som man får när man får dubbelyxan. Dubbelyxan, den har till och med andra ljudeffekter. And I think it is cool. Jag hittar bolt. Nice, redan. Okej, det finns inte ett skit i det här huset. Linus, jag har dubbelyxan nu. Jag gick in i ett hus där det knappt fanns något. Var det boostet eller? Alltså det var inte många tior alls. Hur många? Det är typ 2 stycken eller vad det var. Nej, det var 3. Allt jag har är en pistol. En grå pistol. Jag har en campfire nu. Alltså jag hittar bara shields i det här huset. Jag hittar 2 stora och några små. Ja, det var jättemånga shields där borta. Okej, nu har jag en revolver. Det är bäst jag har. En grå revolver. Det var bra. Varför det? Nej, om jag lägger in någon gång till i framtiden, då kommer jag nog spara till en sån här skin. Alltså det finns skit här. Ja, det brukar finnas bra saker. Jag fick i alla fall en boll. Det kanske var enda lucky den här gången. Har du något bra? Jag har bara en revolver. Ska vi gå typ... jag har bara en grå revolver och en grå pistol. Jag går fake, tror jag. Jag är sugen på... Kan vi inte gå till Moisty Mire? Jag har aldrig bra. Jag tror att de har sagt lite... Jag tror att det var Gurra eller någon som sa att det var bra loot där. Ej, det är en shrine. Vänta jag. Vår shrine. Ska vi sticka Moisty Mire eller? Men det är så nya saker. Det är små torn. Du kinesiska lyktor på. Och den är är de nya? Vi har sett flera stycken sådana. Mm, men de är nya. Och det finns alltid 2 chests i den, tror jag det var. Ja, 2 eller en. Det fanns här 2 kistor i en. Åh jävlar, jag hittade 2 här nere. Hur många grenades får man förresten? Oj. Ja men alltså det är inte någonting man får, det är i mappen liksom. I mappen så finns det. Va? Är du med? Hur många nya grenades nya? Ja det är nya grenades, aha. Ja, det är man får väl 3, stycken. Ja man får 3, man kan säkert säkert. Jaha, skulle ni dit ja? Jag har inte varit här någon gång tror jag. Skulle du inte dra till Fatal? Det är inte lootat. Sen sa vi att vi skulle hit istället. Eller jo, det kan vara lootat fast i så fall. Varför fick jag inte min tack? Det är inte lootat där borta tror jag. Det ligger AR allting här. Nej, har du en AR? Det finns AR. Jag har en grå AR. Eller men en grön. Jag har också en grå AR. Alla kan få full shield nu tror jag. Jag har 50 shield. Jag har 2 stycken stora. Nej, det är ett dropp här. Är det? Precis. Den tar jag. Vad fick du? Var det något bra eller? Nej men jag har inte öppnat den än. Det är kul om du får något bra då. Då när jag satt fast i det där trädet. Jäklar, jag fick 100 trä av det där trädet. Okej, jag ska gå och ta ett sånt där trä. Gav mig seriöst 100 trä. Var det så mycket får du Hugo? Jag fick en minigun, seriöst. Det här trädet är jävligt mycket. Jag fick 124 nu alltså. Jag har legendary minigun. Nice. Det är det i droppen. Mm. Jag hade hoppats på en bolt eller skar. Det känns som att jag vill ha en RPG i så fall. Jag kan få den. Eller RPG. Fast minigun det är det man inte vill ha med. Ja, alltså minigun den tar ner basen snabbt. Mm. Nej, det här var konstiga träd man hade sett förut. Vill du se hur mycket träden ger i det? Vilka? De här stora träden här. Visst. De ger över 100 träd. Jag ska nog gå fatal. Vänta på mig Hugo. kan ni vänta på mig? Nu går vi och modellera lite. Har du märkt att de har satt tillbaka det här, så efter man har skjutit då kommer det så här typ rök ut typ, eller sån här sak. Har ni märkt det? Mm. När man typ laddar om då kommer det. Det är ju några här. Det är ju några här. För fan. Är det? Och jag ser det. Mm. De launchbörden. Alltså du skulle sett förut Elias, jag fick en 230 meter snipe med headshot typ. Oj. För jag hörde så här klonk och jag knockade den. 230 meter. Det är en surprise. Det är alltså står typ helt stilla där borta. Träffar inte, vad fan. Jag skjuter sönder någons pass. Skjut sönder deras launch. Men jag tror att de skulle springa där. Vänta, har ni ammo till sniper? Jag behöver. Jag tror de har crossbow. Jag kan ha, nej det har jag inte. Eller jag kan kolla. Jag har bara ett skott kvar. Jag tog sönder deras launch. Faktiskt, om vi inte hade gjort det så skulle vi bara kunna ha roligt med den sen om vi fick dem. Vi rushar dem. Är de där Uva? Jag har ingen shotgun, det är det som är problemet. Är det någon som har en tack? Som inte ja, jag ser dem. Den här nere. Är någon av er som har en tack som ni inte använder? Vi hoppar ner. Ja, jag har tack. Nej, vänta, hoppa inte ner. Nej, de kommer här. Kommer du gå? Vänta. Jag finishade honom. Ska vi finisha här? Jag dabbade. Är shotgun? Nej, jag tror inte det. Nej. Okej, den hade bara ett skott. Fast jag behöver shotguns däremot. Mm. Det finns medium, don't och jag, light. Vill ha lite light bullets eller? Vänta. Vill ha lite lights? Ej, där är den nya granaten ju. Ja. Någon vet det shotgun ammo. Och jag har sniper ammo nu. Och jag 66, de hade jättemycket sniper ammo typ. Men kan jag få... Jag 66 nu. Kan jag få shotgun ammo om ni har? Hur mycket behöver du? Jag vet inte, jag har 10 kanske. Jag har bara 2 så nej, du kan inte få upp mig. Jag splittar. Man kan bara trycka på Z så splittrar man ju. Mm, tack så mycket. Något problem? Har någon en sniper? Nej. Jag har valt ju. Ska jag byta ut en shield mot min silence? Du kan ju ta shielden. Fast jag skulle behöva shield. Ja, men ta den. Elias, kolla här. Elias, stå här. Ja, kolla här. Här, Tim. Ja. Den där kunde vi använt. Ja, men jag har 2 kvar. Okej. Tim, ta kilden här uppe. Jag ska. Vad fan? Hatar man inte får bygga så här på grund av att vi är trä eller någonting i vägen. Jag drar till nästa zoom bara för att. Men du inte annat att göra här. Vi skulle spara launchpadden nu känns det som. För jag vill ha roligt med den. Men det roliga var att när jag minigunnar honom, när jag finishar honom, då där bara efter. Jag har en campfire. Nej, nice. Och sen är en trap också. Och vem gick med? Eller vad? Hej. Ja. Här är shrine. Vi är inne i mars, men efter den har jag. Ska vi gå upp till supplyen? Vi huggs till trädet. Det är supply på trädet. Mm, visst. Ser ni någon? Kan jag ta vilket träd? Det är trädet framför mig. Kan jag ta? Har någon light bullets? Om det är bort vill jag ha den. Jag kastar ut den. Om det är skar skulle jag kunna ta om det är okej. Jäklar vad lager den var. Kan jag ta den? Jag har dinos. Kan jag få den? Kan jag få grenade launcher? Det är en lila tack. Jag har en lila tack med 35 ammo. Har någon en pump jag kan få? Jag har en grön och en blå tack just nu. Hur många är det? Jag har en blå. 14. Det är 14. Och det är 11. Wow. What the fuck? Det är någon här. Vänta. Rakt där. Det är rakt. Jag biter. Kom här, kom. Vart är de? De är typ vid bryggan och det, tror jag. Ja. Oh. De träffar ju nästan. Hjälp! Tja! De är rakt, de... Jag är till färdig snart, för jag väntar. Aj! Fan då. Vänta, kom in här Elias. Nej, fuck! Behöver du hjälp eller? Jag kommer snart, vänta. Hjälp, hjälp, de kommer att förstöra. Jag knockade honom. Nice, nice. Ja, jag blev knockad. Eller, nej, eller? Jag knockade honom, nej. Han finishade, seriously. Ja, GG. Oh my God. Tack för att ni kollade, gilla, prenumerera, så hörs nästa video. Hejdå.